God morgon. Det är måndag den. Men kan det komma upp då? Okej, det är 23 augusti och vi ska till skolan idag. Så det är då första dagen i skolan är så här sommarlovet och vi börjar då nian eller jag börjar nian. Och vad tänkte du säga på mig? Jag har på mig den här tröjan från Pretty Little Thing, så det är bara långarmar med så här krage, sen är jag massa smycken. De här ringarna är från Gifärd, Shein. Sen är de är från Shein tror jag. Och bara lite armband och den här halsbandet. Sen är jag mina rosa byxor från Ina Tricot som jag älskar. Alltså de sitter så himla fint. Och sen är den här bara vanliga svarta väskan från Nelly. Och till detta ska jag bara ha svarta höga Converse. Åh, oh, gulligt! Oj, nu kommer de som barn. Ja, vi är i skolan, eller jag är i skolan i alla fall. Här är Maja Molly, eller ni ser inte då. Nu ska jag äta lunch, men det blir korvstroganoff. Alltså jag är så himla taggad på korv. Korv! Alltså det är min sak, men man ser ju ändå bara att det inte är så. Nu ska vi äta lunch, alltså jag är så himla taggad på korvstroganoff, det är så gott. Jag är vildkis nu och jag ska få sitta ett paket, eller jag är vildkika. Och sen ska jag iväg med Maja och Molly. Vi ska typ in till stan och sen kanske vi ska naglar så vi får se. Vi är på Subway. Men jag har pappa. Här sitter Maja. Och jag har beställt 3 kakor. En cola. Maja, eller Molly. Och ni. Och vi ska köpa mer ljus till mitt och Mannas ljuskonto. Så, och sen har vi faktiskt bokat tid på nagelgrej klockan 18, jag och Molly, så det ska bli kul att nagla, jag är säker på det. Ja, här är de. Jag är just nu på en toalett. Maja och Molly är bara inne på Willys och blom. Jag tror de skulle handla någon dricka eller något. Och vi har, jag köpte mina ljus på Rusta för typ 100 kronor för 48 stycken idag. Och sen har jag köpt lite grej till Gina Tricot, eller en grej. Och även lite smycken från H&M och så, som jag ska visa när vi kommer hem. Men alltså, jag är faktiskt väldigt nöjd med det jag köpte. Jag brukar inte köpa så här mycket. Eller jag köpte typ aldrig ens grejer. Men jag är så att jag hittar något. Men den här grejen jag köpte bina. Jag vet, jag kom på mitt nya outfit med grejer jag hemma. Jag får visa när jag kommer hem. Så jag tror det blir bra. Och just det, jag har gjort en att göra-lista idag som jag nu kan kika av. Här den. Så jag kan kika av posta paket, köpa ljus. För det har jag gjort, jag passade ju paketet i F-skolan. Men jag måste försöka hitta en kalender för jag behöver verkligen det. Alltså jag kan inte skriva prov och sånt i min mobil. Det blir bara inte bra, så jag måste köpa en kalender som jag kan skriva i, men jag har inte hittat någon. Jag är hemma nu och kling outfit. Jag får så mycket så jag tar på mig en tjocktröja och tjockbotte. Alltså jag ser så kaos ut, men alltså jag planerar verkligen att inte köpa något. Det blev liksom lite mer, oj snyggt att man ser min tröja under här. Jag ska visa den här mer sen. Jag gjorde lite naglar, jag köpte den här tröjan och lite smycken och sånt. Så det blev ganska mycket, så kolla jag ska visa. När jag kom in för det så stod så här ute. Plus att jag är kissig så jag vill liksom gå in. Men såklart när jag gick ut från Rusta så tappade jag allt på marken så den är helt sönder. Men vi löste det. Jag tänkte visa allt jag köpte. Jag har redan lagt just det mycket Rusta på vad jag menar. Det är en almanacka som började i juli så det var jätte... bra, för jag behövde verkligen en kalender, kanske det är ett almanacka, någonting. Sen köpte jag har redan lagt ut min outfit imorgon. Såna här ringar från H&M, så ser de ut. Och sen också ett halsband i vanlig sån grön, vanlig rund grej. Och även den här tjocktröjan som jag hade på mig innan. Ni kommer få se det imorgon för jag kommer överlogga då. Det är Hugo som håller på att andas. För jag ska ha på mig det här imorgon. Så ni kan få se det lättare då. Oj, se. Här är även alla ljus. Och sen gjorde jag mina naglar. Jag ska visa dem lite bättre.
Så här ser de ut. Ja, jag blev jättenöjd, alltså jag är verkligen jättenöjd och kommer att undra. Så gjorde jag på Love Nails i Karlskrona, de kostade 450. Jag tror jag sa det innan, men jag hade den att göra lista idag. Eller inte just bara idag, men jag hade den att göra lista som jag ville göra här. Och nu har jag också köpt en kalender, så den kan jag kryssa i. Och så måste jag planera videos till så här, veckan, för jag har inte lagt upp så många videos nu på senare, så jag inte har någon aning om vad jag ska lägga upp. Och sen skulle jag springa, men eftersom jag kommer hem sent idag så orkar jag inte det. Och ta bild i Thais kan jag göra imorgon, så jag kan göra det andra grejerna imorgon istället. Jag tror jag ska ta åt min smink och gå in i duschen strax, jag orkar inte riktigt det än. God morgon. Oj, nu var det mitt. Ja, det är nästa dag och jag håller på att sminka mig. Eller jag är så klar. Jag ska bara ta ögonbrynsgel. Jag har panik med kameran, men det var inte så still. Det är tisdag i alla fall, jag har idrott idag. Och vi börjar 8 som vanligt. Idag blir det så spagetti, så himla taggad på det. Och jag tror min outfit kommer bli så himla bra, så jag är jättetaggad på att sätta på mig den. Men du, nu kommer det att bli jätteroligt, så jag kommer behöva välja något annat. Så, jag har bytt. Hugo står där med ett par strumpor i munnen, för han vill att jag ska jaga. Vad är den då? Jag hade faktiskt ett par andra byxor än vad jag tänkte. Jag tänkte ju faktiskt ha mina vita sån här, alltså typ linnebyxor. De är från Shein, men de har typ blivit för korta i tvätten och jag tyckte det så skumt ut bara. Så jag tog dessa från iDesign, och sen har jag min hoodie från Gina Tricot som jag köpte igår, och väskan är från Shein. Alltså problemet med dessa väskor är från Shein är att de går alltid sönder så här, så man kan inte ha tunga grejer med sig i väskan. Jag blev inte jättenöjd, jag trodde det skulle inte bli bättre, men det blev väl helt okej, så jag får ha det så här nu. Kolla Hugo! Oj, så vi är även idrott, så jag måste stanna med en sån här kasse. Men idrottskläder, men den kan jag bara ha i mappen för att förstöra outfiten. För vi idrott sista lektionen, så jag bara hämtar det sen. Molly och jag är nu på här ute och spelar lite kort. Ja, vi kan spela sjuban. Nej, så det är 82. Vad heter det? Vem tia? Ja, visst. Det är typ den jag kom på som man kom. Ja, Maja och åkte på hans tandläkaren. Och nu har vi XON och säkert vi ändå vad vi ska göra då. För vi har ju inte börjat med något. Men vi får se vad vi gör. Kolla, det är en sån rolig stol där ute. Håller de på att göra om sitt klassrum eller? Vad har de tagit ut varenda grej? Nej, det är signal. Ja, det kanske är vatten lite där. Ja, det är. Alltså jag är så nöjd med mina naglar. Jag måste visa dem igen. Så ni vet att jag är nöjd med dem. Hej Mollys. Oj, så vi har glömt visa dem. Vänta, de måste komma lite. Så coolt. Jag är inte nöjd. Med fingret. Lillfingret. Vi har slutat och jag har kommit hem. Vi har idrott sista lektionen, så jag ska duscha. Eller jag vet inte om jag ska göra det nu, för jag kanske ska ut och springa senare nu idag, så jag kan göra det nu. Mina ringar hade åkt ut, min moppar, och tyvärr så har det nu. Annars har det alls sett det. Vad fint. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag vill ta bilder till min Thais, för hon ska lägga ut massa kläder där. Men jag får se om jag orkar. Det är ganska bra väder, så jag håller inte annat. Jag håller på att ta massa bilder till min Thais. Så just nu har jag bara på mig sånt här linne som jag ska ta bild på. Och sen är massa grejer här. Jag har tagit bilder på det som är i den här lådan. Och på Thais heter Matilda B. Det står i beskrivningen om ni undrar. Så jag ska fortsätta med det. Jag ska försöka få
tacos på allt och sen får jag lägga upp det ikväll för jag orkar inte göra det nu. Och sen ska jag göra ljus. Jag tänker jag kan visa hur jag gör ljusen. För jag har gjort det på Instagram men inte på YouTube. Så det kan jag göra. Jag har tagit bilderna till Thais. Faktiskt var det mesta jag kunde hitta under min säng. Jag har säkert lite mer i lådor. Jag har bara nere vid och fixat så här typ en liten station. Där vi har ljus. Vi har köpt en sån och sen gör vi ljus här. Jag känner den istället så inte hela köket blir för stort. Av stearin och sånt. Vad är ljusen jag köpt? Okej, det kommer inte bli så bra filmat för jag har inget stativ. Här och så börjar man sätta igång den här. Och det gör man här. Jag har bara någon gammal kastrull här till det här. Och här har jag köpt massa ljus. Som jag knäcker i den. Och sen smälter jag. Och vi har massa olika former här. Vi har beställt en fler. Vi har beställt en ny form faktiskt. Som vi inte har. Och jag tror den kommer bli så fin. Jag tror den kommer idag. Eller nej, imorgon menar jag. På morgonen. När stearinet håller på att smälta. Så sätter jag i. Så här vekar i all formen. Jag ska göra. Sen, nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra för färg. För... Okej, det här kommer jag inte säga med om. Det är inte kommer ända. Men Amanda och jag tänkte göra en giveaway. Till vår... Vad finns det om konto? Och vi tänkte då tävla ut lite ljus. För tack till så här 500 följare som vi fick idag faktiskt. Jätteglad för det. Tack så jättemycket. Om ni inte vet vad jag snackar om så har Amanda ett ljuskonto som jag kommer länka längst upp i beskrivningen. Det är alltid länkat längst upp i beskrivningen. Och där har vi fått 500 följare. Så jag ska nog göra beige ljus. Och jag hoppas att det blir bra färg. Alltså då beige ljus är nästa vad jag gör. Jag kollar förresten på Linalboy. Nu är det reklam men jag kollar bara nu. Så nu är stearinet klart. Och jag ska ta ut alla vekarna. Och sen använder jag den här färgen. Och inget fokus då, men den heter brown och det är så här pigment typ. Jag kan nu kryssa för ta bilder till min Thais, för jag har precis lagt upp allt också, så det är klart. Jag ska plocka undan här nu för det är kaos och så ska jag kolla på YouTube samtidigt. Sen ska jag ut och springa ikväll, så jag brukar göra det typ 8-7-tiden, alltså folk som springer på dagen. Nej, det är helt sinnessjukt. Alltså nu är klockan 17. Men för mig är det fortfarande helt sinnessjukt att gå ut och springa när det är fortfarande jättesoligt ute. Alltså jag klarar inte av det. Så jag ska städa och sen ska jag se om jag kan komma på några videoidéer. Och mina syster ska också överföra klipp från min kamera till min mobil. Så jag kan börja redigera den här vloggen sen. Jag har faktiskt redigerat klart till det här klippet. Så det är jättenice för då kan jag lägga upp den här idag när efter att jag varit ute och sprungit, tänker jag. Jag fixar fram nailen och det då. Jag ska bara visa om jag kan liksom inte springa i shots. Det är lite för kallt för det. Eller vad tror du? Eller klockan är 8. Så det blir typ perfekt tid att jag blir klar perfekt. Tid, för jag gillar inte att springa för sent. Och när det börjar bli mörkt så blir det läskigt. Jag ska ut och springa nu. Och jag filmar med min mobil. Så kvaliteten är toppen. Alltså jag har en iPhone 7 eller 8. Jag tror jag har en 8 till och med faktiskt. Så det är inte den bästa kameran liksom. Jag har ju min mobil i handen när jag springer. För jag har ingen annanstans att ha den. Alltså det är inte det bästa kanske. Men jag vill ändå ha med min mobil och ta tiden och så. Jag har precis kommit hem från springningen. Jag sprang inte så långt. Oliver, jag kommer filma dig om du gör så. Jag tänkte bara avsluta den här videon för att jag ska inte filma mer idag. Och den här videon ska upp idag. Så vi ses i alla fall i min nästa video på torsdag hoppas jag. Och jag tror kanske att det är en... Jo, det är en vlogg till. Med ett jätteroligt samarbete så jag tror ni kommer gilla. Vi ses i alla fall i min nästa video. Puss, hejdå!